Hejsan. Vi ska nu titta på potenser och hur de hör ihop med roten ur eller änteroten ur. Och vi tittar då på följande. Vi säger att vi har en ekvation som ser ut som x upphöjt till n är lika med a. Där a är vi säger att det är ett positivt tal och n är också ett positivt heltal. Då säger man att det finns en positiv lösning och att denna positiva lösning kallas för ente roten ur A. Vi tittar på innebörden av det med tre exempel. Vi börjar med en generell lösning då vi tittar på x upphöjt till n är lika med A. Med att ha en rot i det här fallet betyder att man hittar det x som gör att den här x upphöjt till n är lika med a uppfylls. Hur skulle det kunna vara? Vi använder de här potensreglerna som vi har tittat på förut. Och en utav dem säger att om vi tar x upphöjt till n och höjer upp hela vänsterledet med 1 genom n. Ja, då måste vi göra samma sak på högerledet. Vi tar alltså a upphöjt till 1 genom n. För då har vi gjort samma sak på båda sidorna. Nu använder vi vår tidigare potensregel som vi har tittat på. Och det betyder att vi multiplicerar in 1 genom n på vänster led. Vi ser då att vi får x upphöjt till n gånger 1 genom n. På högerledet har vi inte gjort någonting utan det står a upphöjt till 1 genom n. Vänstersidan här ser vi att vi får n gånger 1 genom n. Det blir 1. Så på vänstersidan så står det x upphöjt till 1 och det är x. Så vi får att x är lika med a upphöjt till 1 genom n. Och tittar vi tillbaks här som vi sa i början så sa jag att om vi har en ekvation x upphöjt till n som är lika med a där a är positivt och n också är ett positivt heltal så finns det en positiv lösning och den här kallas för ente roten ur a. Och vi hittade en lösning med våra tidigare potensregler och det betyder också att den här a upphöjt till 1 genom n också kan skrivas som ente roten ur A. Om vi tittar på en annan ekvation med siffror instoppade i så får vi att x upphöjt till 3 är lika med 27. Ja, vi gör samma sak på den här som vi gjorde på förra. Vi tar x upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel. Det blir 27 upphöjt till en tredjedel. Höjer vi upp vänsterledet med en tredjedel måste vi höja upp högerledet med en tredjedel. Vi får då att x upphöjt till 3 tredjedelar eftersom vi multiplicerar in tredjedelen är lika med 27 upphöjt till en tredjedel. 3 genom 3 i exponenten blir 1. Så här ser vi att x blir 27 upphöjt till en tredjedel. Och det här kan alltså 27 upphöjt till en tredjedel. Det kan vi också skriva som tredje roten ur 27. Och det betyder i det här fallet om vi tittar på här uppe så står det x gånger x gånger x. Vilket tal gånger sig självt 3 gånger blir talet 27. Och vi kan prova oss fram. Nu provar vi direkt med den lösning som man känner. Och det är om vi tar talet 3. För 3 gånger 3 gånger 3. Ja, det är 3 gånger 3 är 9 och 9 gånger 3 är 27. Så det här blir 27. Det vill säga att tredje roten ur 27 är talet 3. Vi kan ta sista ekvationen här också.
Den är då phi x upphöjt 4 är lika med 256. Ja, vi gör exakt likadant här. Vi tar x upphöjt i 4 upphöjt i en fjärdedel. Och det blir då 256 upphöjt i en fjärdedel. Vi multiplicerar in fjärdedelen och förenklar vi vidare som vi gjorde förut på de andra, så fick vi x är lika med fjärde roten ur 256. Ja, att det står fjärde roten. Nej, vi kan skriva. Vi skriver faktiskt så här först. Nej, vi hade. Jo, 256 upphöjt till en fjärdedel. Men den här positiva lösningen kallade vi också för fjärde roten ur 256. Och vilket tal kan det här x vara om vi inte vet det? Vi provar oss fram i det här fallet också. Det vill säga, vilket tal gånger sig självt 4 gånger blir 256? Ja, vi säger att vi antar att vi vet att vi har 4 gånger 4 gånger 4 gånger 4. 4 gånger 4 är 16 och 16 gånger 16 som vi får, så blir det kommer bli talet 256. Så fjärde roten ur 256 är alltså talet 4. Och det är vår positiva lösning till den här potensekvationen. Ja.